Thank you. Vill du gå här en till som avslutar något? Vill du sticka här en par till, okej? Jag tänkte, nu har vi tagit en del sanger som du vet som är sångsäker. Och som är i den goda anledningen. Så det är lite käckt att få lov att ta ett par personliga favoriter. Så Kaizers orkester som band har ett par sanger som ni älskar att spela för dig. Har man lov? Hoppas att ni liker det lika gott som oss. För jag tror att detta är ett par sanger som ni kommer att spela. Ikke bare kveld, men resten av livet. Jeg har ikke lyst til å slutte å spille det der. Det er KGB.